Här i Sveriges Television så följer vi skedet i USA under hela kvällen. Vilket innebär att Rapport ikväll kommer att vara förlängt fram till klockan 20.50. Uppdrag granskning kommer därmed att utgå. Som det ser ut just nu så kommer vi att visa Trafikmagasinet klockan 21 och därefter serien Jagad 21.30. Nu senaste nytt ifrån Rapport. Terrorattacker mot USA, World Trade Center har rasat och Pentagon kollapsat. Tiotusentals befaras döda och USA höjer beredskapen. God kväll. Det råder närmast krigstillstånd i USA efter de fruktansvärda terrorattackerna idag. Båda tornen i World Trade Center i New York har rasat efter att två flygplan rammat byggnaderna. Även delar av försvarshögkvarteret Pentagon i Washington har kollapsat efter en terrorattack. Det är ännu oklart hur många som skadats eller dödats, men det kan handla om tiotusentals personer. Om ni tittar till vänster i bild ser ni nu hur det andra planet flyger rakt in i ett av World Trade Centers tvillingtorn. Det är bara 18 minuter efter det att det första planet flyger in i det andra tornet. Det var tidig morgon i USA vid 3-tiden svensk tid som de två planen kraschade in i World Trade Center i New York, USA och lämnade jättelika brinnande kratrar i sidan. Knappt en timme senare kollapsar ett av tornen. We saw the plane on the other side of the building and there was smoke everywhere and people are jumping out the windows. Over there they're jumping out the windows, I guess because they're trying to save themselves, I don't know. Runt de två tornen är det fullt av flyende människor, räddningspersonal, poliser och brandbilar. Det råder panik på Manhattans gator där inte ens räddningspersonalen kan skydda sig mot det som händer. Då rasar det andra tornet. Det är overkliga bilder från gator mitt inne i New York där röken och dammet väller över panikslagna människor. Soon as the building, soon as it got hit, I was thrown to a window. So I was very lucky to get out. There's a lot of people that didn't get out. There's a lot of people coming down the stairs burnt up. It's bad. Were there other people that were hurt, were lying there? There was a lot of people hurt. They were lying on the floors, coming down the stairs. A lot of people had asthma attacks while they were coming down. It was bad. It hit on the, in one World Trade Center, it hit somewhere on the 67th floor. I was on the 56th. And was it chaos trying to come down the steps? Yes. What was it like? Describe it. Everybody was on top of each other trying to come down, and then somebody finally calmed the crowd down to get them to come down the stairs in an orderly fashion and get them out of the building. And what just happened now? The building just came down. It was a big explosion and everything got dark, real dark, like snow. You can see behind me, oh, this is not snow, this is all from the building. It was a terrible nightmare. Nästan samtidigt med katastrofen i New York kraschade ett annat flygplan vid helikopterplattan vid Pentagon, det amerikanska försvarshögkvarteret i Washington. Och även delar av Pentagon kollapsade senare. Det har också rapporterats om förväntade terrorattacker mot en skyskrapa i Chicago och ytterligare två trafikflygplan har störtat, en i närheten av Pittsburgh i delstaten Pennsylvania. Det amerikanska flygbolaget American Airlines har nu bekräftat att två av planen, ett av dem som flög in i World Trade Center, var deras. Det ena är en Boeing 767 på väg från Boston till Los Angeles med 81 passagerare ombord och 11 personal. Det andra planet var en Boeing 757 som var på väg från Washington till Los Angeles med 58 passagerare och 6 anställda ombord. Ännu har ingen tagit på sig ansvaret för terrordådet. En palestinsk grupp som först anklagades har gått ut med en dementi. Men enligt en nyhetsbyrå har den fundamentalistiska terroristen Bin Laden, som nu sitter i Afghanistan, redan för 3 veckor sedan hotat med terrorattacker mot amerikanska intressen för USAs roll i Mellanöstern-konflikten.
President George Bush befann sig i Florida när det hände och gick direkt ut i amerikansk TV och fördömde terrorattacken. Terrorism against our nation will not stand. And now if you join me in a moment of silence. May God bless the victims, their families and America. George Bush tog sedan sitt flygplan tillbaka till Washington, men det är det enda som flyger i USA idag. Alla flygplatser har stängts, all flygtrafik från Europa är inställd. I USA råder nu något som kan liknas vid undantagstillstånd. Man har evakuerat kongressen, Vita huset, flera departement, bland annat försvars- och justitiedepartementet, och även FN-huset är nu evakuerat. Än så länge spekuleras det bara i hur många som kan ha omkommit i katastrofen. Men fortfarande är det för tidigt att säga något. Hela tiden får vi in nya uppgifter. Bara i de två tvillingtornen arbetar normalt 50 000 människor. Hur många som var där inne eller hur många som hann ta sig därifrån vet ännu ingen. Med oss direkt nu från Washington, vår korrespondent Lars Moberg. Vad kan du berätta om läget, Lars? Ja, att människor fortfarande evakueras ur World Trade Center i New York. Och att vi fortfarande inte vet hur många som fanns där inne, hur många som eventuellt är döda där. Sen, det andra som händer är att hela USA försöker förstå vad det är som har hänt. Att här inträffar någonting som överträffar det värsta Hollywood-scenario med flygplan som kapas och störtar in i försvarshögkvarteret Pentagon, militärens hjärta i USA och då här i New York i World Trade Center. Det är något oerhört som har hänt och jag tror att hela den amerikanska nationen försöker förstå vad det är som inträffar egentligen. Och vi känner ju inte riktigt omfattningen ännu heller. Hur har reaktionerna varit bland de som du har mött? Nu hör jag dig väldigt svagt. Kan du säga det? Hur reaktionerna har varit bland de som du har mött hittills? Ja, chockade människor. Och när man frågar vem har gjort det här, vem är det som ligger bakom, så de som vi har talat med, de spekulerar direkt i Saudien Osama bin Laden. Och vad ska USA göra om det är han? Jo, då ska USA slå tillbaka hårt. Och vilka säkerhetsåtgärder har vidtagits så här långt? Ja, här i Washington så har alla statliga byggnader har evakuerats. Vita huset som ni ser där i bakgrunden är evakuerat. Alla federala kontor och vakter med skarpladdade automatvapen har placerats ut kring de här viktigaste byggnaderna. George Bush, presidenten, han finns inte här i Washington. Han befann sig på en resa ute i landet, har varit i Florida, befinner sig just nu i Louisiana. Och han kommer inte att återvända hit till Washington just nu, har vi fått veta. Kongressens medlemmar är evakuerade till en säker plats, vilken vet vi inte. Tack, Lars Moberg. Vi ska se om vi nu har kontakt med Marie Nyreröd. Får nya besked här nu. Vi ska gå vidare och berätta att omvärlden fördömer idag terrorattackerna i USA. I'm afraid we can only imagine the terror and the carnage there. And the many, many innocent people that will have lost their lives. I know that you would want to join with me in sending the deepest condolences President Bush and to the American people on behalf of the British people at these terrible events. This mass terrorism is the new evil in our world today. It is perpetrated by fanatics who are utterly indifferent to the sanctity of human life. And we, the democracies of this world, are going to have to come together to fight it together and eradicate this evil completely from our world. La France, vous le savez, a toujours condamné et condamne sans réserve le terrorisme et considère que il faut lutter contre le terrorisme par tous les moyens. Voilà les raisons pour lesquelles je vous demande de bien vouloir m'excuser
étant obligé de rentrer immédiatement à Paris. First of all, I am offering my condolences, the condolences of the Palestinian people to the American President, President Bush, to his government, to the American people for this terrible act. We are completely shocked, unbelievable. Till och med de styrande talibanerna i Afghanistan fördömer idag attentaten. Talibanerna har tidigare skyddat Osama bin Laden som av USA utpekats som ansvarig för bombningen av 2 amerikanska ambassader i Afrika. Men även om världens politiker unisont fördömer attentaten idag så firade palestinier på gatorna i de gamla delarna av Jerusalem. Och Hamas ledare menar att USA får skylla sig själv. Det är tjockt att ha det. Men att ha våld till liv. Det är så Amerika. Det måste vara fint för det här. Och Sveriges kung Carl Gustav är djupt chockad av terrorattackerna i USA. I ett pressmeddelande säger han att detta är ett synnerligen allvarligt angrepp på demokratin och vårt öppna världssamfund. Och hans djupa beklagande går till hela den amerikanska nationen. I studion nu statsminister Göran Persson, vad är din kommentar till det inträffade? Sorg, vrede och beslutsamhet. Sorg därför att det är så oerhört många människor som har dött idag. Det är barn, det är kvinnor, det är män, det är unga, det är gamla, urskillningslöst mördade av någon som vi inte vet, någon feg som vi inte vet vem det är. Sorg, också naturligtvis vrede. Man direkt känner att nu vill man göra någonting, ta tag i detta. Men samtidigt som den känslan infinner sig, också beslutsamhet att i det här läget agera behärskat. Se till så att vi skaffar oss all information vi behöver. Se till så att vi skyddar också svenska intressen runt omkring världen just nu. Har du fått någon information om vilka som kan lägga bakom? Nej, jag vet där inte mer än någon annan vet just nu. Och tills vi vet det så saknas ju en viktig pusselbit för att vi tar åtgärder. Sen är det naturligtvis så att vi ändå vet vad vi ska göra för att exempelvis höja säkerheten i vårt eget land. Säkerheten för svenska institutioner utomlands. Allt sånt görs naturligtvis. Vi arbetar just nu intensivt i regeringskansliet. Och vad gör då Sverige för att höja säkerheten? Jag går inte in i detalj på vad vi gör för att det är fel. Men svenska institutioner utomlands. Svenska institutioner i USA framförallt. Men också sånt som är amerikanskt i Sverige. Vi har en del personer som vi skyddar extra. Men framförallt också att vi skaffar oss riktig information så att det nu inte sprids rykten. Därför att det är väldigt mycket påståenden som florerar. Och att vi samordnar vårt budskap utåt så att vi nu talar med den stämma. Och på så sätt inte skapar onödig oro. Hur påverkar den här typen av attacker världsfreden? Ja, jag är rädd för att nu får vi ett mer slutet samhälle. Vi vill ju ha ett öppet samhälle, vi kan resa fritt och mötas fritt. Och där människor kan älska varandra oavsett i vilka delar av världen man bor. Nu tror jag att vi får en reaktion. Det kommer att slutas. Nu ökar kontrollerna, nu ökar regleringarna och nu växer rädslan. Och i ett sånt läge är det ju viktigt att man inte spär på. Men samtidigt heller inte uppträder nonchalant utan faktiskt iakttar vaksamhet. Och gör det som ett ansvarigt samhälle ska göra i sånt här läge. Tänker vi göra. Tack, Göran Persson. En av de som misstänks ligga bakom de här terrordåden är den saudiske terroristen Osama bin Laden. Och för några veckor sedan så gick det ut varningar till amerikanska ambassader och företag om att bin Laden planerade attacker mot amerikanska mål. Ett annat terroristdåd, sprängningen av de amerikanska ambassaderna i Tanzania och Kenya. Dåden utfördes 1998 och sammanlagt 224 människor miste livet. Huvudman bakom misstänks vara den här mannen, Osama bin Laden. En saudisk miljonär som tros leva i Afghanistan tillsammans med talibaner. Han är islamsk fundamentalist och har flera gånger uttryckt hat mot just USA.
بين أهل بلاد الحرمين والأمريكان بين أهل بلاد الحرمين والأمريكان وإنما أقول بين العالم الإسلامي وبين أمريكا وحلفائها فهذه الحرب هي حرب. Enligt uppgifter från en Londonbaserad arabisk tidning ska Osama bin Laden för 3 veckor sedan ha varnat för kommande attentat. I en intervju ska bin Laden ha sagt att det fanns planer på, citat, stora, mycket stora attacker mot amerikanska intressen. Med oss från New York nu Marie Nyreröd. Marie, du såg tornen på World Trade Center rasa ihop tidigare idag. Berätta om vad du såg. Ja, jag är i New York för att göra ett helt annat reportage för SVT. Men jag fick höra det här om den här katastrofen i morse på TV och jag gick då upp på taket på mitt hotell på 23 gatan. Och då får jag alltså med egna ögon se de här 110 våningar höga husen falla ihop. Och det är en syn man inte glömmer. Den här blå New York-himlen fylldes av svart rök, av damm och rök. Och hur har människorna reagerat, de som du har mött idag? Nu hör inte jag vad du säger. Vilka reaktioner har du mött idag bland människor ute på stan? Ja, jag gick ner på gatan då och där samlas människor i grupper. Människor som inte känner varann. En del gråter tyst, andra talar i stora ord om krigstillstånd och om det här är bara början på något värre. Och när man försöker ta sig någon, det första som hände var att de stängde tunnelbanan här på Manhattan och alla som har varit här förstår vad det betyder. Det är fullkomligt igenproppat på gatorna, det är utryckningsfordon, det är taxibilar och det är framförallt en väldig massa människor som går och springer. Tack Marie Nyreröd med oss från New York. I studion nu Anders Hellner från Utrikespolitiska institutet. Vad är din kommentar till det inträffade? Det är oerhört. Alldeles oerhört. Att mot världens mäktigaste nations hjärta pricka in en sån här fullständigt förödande attack är helt enkelt svårt att kommentera. Samtidigt så har ju alla vetat om de sista 10 åren att den stora faran är ju inte krig mellan stater längre utan det är ju just den här typen av attack. Men vad som gör den här så svår är ju att det är självmordsattacker. Det fördubblar ju svårigheten att skydda sig mot den. Men de här byggnaderna som träffats nu, World Trade Center och Pentagon, varför väljer man just dem? Ja, det är ju spektakulärt. Oerhört spektakulärt. Och alldeles uppenbart så kommer väl inom de närmsta timmarna eller det närmsta dygnet att få veta vilka som ligger bakom det. Det är det som gör det så svårt att kommentera nu, för vi vet ju inte alls. Det kan ju vara inrikes, det kan vara utrikes. Vet vi någonting om vilka som ligger? Nej, det vet man egentligen inte, mer än att man möjligtvis kan säga att det kan inte vara en liten grupp som gör en sån här gigantisk operation som det handlar om. Och så precis. Att man först träffar ena huset och sen 18 minuter efteråt det andra. Det är ju dramaturgiskt, ett scenario bakom det hela. Jag skulle ju gissa att det här är alltså en statssponsrad aktion från någon stat som betraktar USA som djävulen eller satan. Vilken stat då? Ja, det kan man inte säga, men det finns ju stater som USA själv har utpekat som svårartade fiender och som man vill bygga sitt missilförsvar emot. Så att det vore inte klokt att utpeka någon precis just nu, men det är klart att det finns, USA har fiender. Vilka reaktioner kan vi då vänta oss från USA? Oerhört hårda. Vi såg ju bara när det här amerikanska Pan Am-planet Lockerbie förolyckades genom ett sabotage och även på andra sätt så har ju till exempel Libyen drabbades ju oerhört hårt. Och det här är ju mångfaldigt värre än vad vi har sett tidigare så att USA kommer inte att spara någonting. Och säkerhetsåtgärderna har ju nu ökats över hela världen. Till och med här på Djurgården så ser vi ju poliser och vägspärrar och så vidare. Mycket allvarligt. Ett Pearl Harbor. Ett modernt Pearl Harbor. Tack Anders Hellner för att du var med oss. En svensk terroristexpert säger idag att de som ligger bakom de här attackerna måste ha förberett och planerat dem sedan en lång tid tillbaka. Magnus Norell är terroristexpert på Försvarets forskningsinstitut. Han menar att det krävs enorma resurser för att genomföra så här omfattande attacker. Planeringsmässigt är det ju, om man får uttrycka sig så brutalt, en framgång för den som har gjort det.
eftersom det ligger mycket bakom en sån här sak. Flera olika steg. Och en komplicerad operation kan ju alltid gå fel i något steg. Och det kan ju räcka för att det spricker någonstans. Att det ska misslyckas helt och hållet. Om det är en koordinerad attack, om det är koordinerade attacker. Och mycket tyder på det. Och i så fall så är det ju en stor organisation med mycket resurser som ligger bakom. Men det betyder inte att det är en organisation som redan finns. Jag tror att det är snarare ett exempel på det som vi har sett på 90-talet. Att man sätter ihop en organisation just för en operation. Va? Om man har planerat det här under ganska lång tid, och då har man gjort det, är jag helt säker på. Så har man förmodligen plockat resurser och personer från olika delar som samsas under samma ideologiska eller religiösa hatt. Och motiverar sig utifrån detta. USA kommer att lägga ner oerhörda ansträngningar på att reda på vem som ligger bakom det. När man väl har hittat dem, så att säga, om man nu gör det, och det tror jag kanske att man ändå gör, en sån här stor operation tror jag blir omöjlig att hålla hemlig, förr eller senare läcker ut någonstans, då kommer man nog inte lägga fingrarna mellan att komma åt de här personerna. Och är det så då att det finns personer som så att säga gömmer sig, typ Osama bin Laden, jag säger inte att det är han som har gjort det här, eller hans organisation, men den typen av personer, så kommer naturligtvis USA att lägga stor kraft på att pressa på för utvisning och sådana saker på de här personerna. Reporter här var Göran Ågren. I studion nu bor Inge Andersson. Vi har aldrig sett den här typen av attentat i den här omfattningen. Är det här vad vi får vänja oss vid framöver? Ja, alltså, det vet vi ju inte, men vi vet ju så mycket att det här är ett slags, får nog ses som ett slags vändpunkt. Pearl Harbor har nämnts, man skulle också kunna säga Titanic-symbolen för en värld och på gränsen till en annan. Att världen har förlorat ytterligare en bit av sin oskuld om det går. Det är ju så att USA försöker satsa på ett enormt sofistikerat missilförsvar som är mot missiler just. Men det här går ju inte att försvara sig mot. Den här typen av terrordåd är ju sådana att det förmodligen kommer att bli någon slags kollektiv ångest inför framtiden, inför någonting okänt. Där vi förmodligen allesammans står hjälplösa. USA väntas reagera kraftfullt. Vad kan vi vänta oss? Ja, vi kan förmodligen vänta oss någon form av missilattacker mot den som skyldige, om man nu lyckas få fram vem det är. Och vi kan nog förmodligen också säga att vi står på tröskeln till en ny värld med betydligt mer kontroll, betydligt mer misstänksamhet. Och det är naturligtvis också en förfärande följd av det här dådet. Vi har sett otroliga saker idag. Vilka spår sätter det här hos amerikanerna nu? Jag tror alltså en fruktansvärd rädsla, en kollektiv rädsla, naturligtvis också ett hämndbegär, även om man än så länge inte vet vem som ligger bakom. Och för världsfreden? Ja, alltså, vi vet ju som sagt inte vem som ligger bakom. Det finns ju ganska mycket som ändå pekar åt någonting som har med Mellanöstern att göra. Men det är ju spekulationer. Man trodde ju att det var någonting sånt också i bomberna i Oklahoma, men det var ju amerikanska högerterrorister. Men frågan är då om detta betyder också att regeringen Bush kommer att i högre grad inse vilken sprängkraft den israeliska-palestinska frågan är, där man har varit ganska easygoing tidigare. Men som sagt, vi vet inte. Men det kan ju också bli någonting positivt. Putin lovar ju, säger ju att detta är ett världsproblem där nationernas gränser suddas ut och man måste kämpa tillsammans. Det kan naturligtvis bli någon slags allians mot terrorism, men den får ju då inte hota demokratin. Vad kan vi tänka oss att USA tar till för grepp för att komma till rätta med detta? Man har ju tidigare alltså gjort mycket kraftfulla bombattacker mot Libyen, mot Afghanistan, mot Bin Laden. Det är ju den typen av attacker vi förmodligen får räkna med. Men som sagt, man ska ju först ha hittat den skyldige. Tack, Bo Inge Andersson. Och flygbolaget SAS hade 5 flygplan på väg till USA vid tiden för attackerna. Alla 5 omdirigerades till andra flygplatser eller återvände till den flygplats som den startade ifrån. Israel har beslutat evakuera alla sina ambassader och diplomatiska institutioner runt om i hela världen. Och vi ska tillägga att personer som vill komma i kontakt med svenska UD för att förhöra sig om anhöriga i New York, Washington eller andra orter i USA uppmanas att ringa till UDs växel på telefonnummer 08 405
10.00 och begära konsulära avdelningen 08 405 10.00. Så ska vi berätta att även finansmarknaderna skakades av dagens attentat. I USA höll börserna stängt på grund av attentaten och i Europa föll börserna kraftigt. I Frankfurt med över 11%. Och dessutom så steg oljepriset under eftermiddagen med över 10% efter rykten om att en arabisk organisation skulle ligga bakom dådet. Och ekonomer varnar för att attentatet kan få effekter för världskonjunkturen. Även i Stockholm föll börsen kraftigt. För en stund sedan hade SAX-index fallit med 7,6%. Kronan har stärkts mot dollarn men försvagats något mot euron. Både de korta och långa räntorna har sjunkit. Den här sändningen har dominerats utav terrorattackerna i USA, men vi ska hinna med ett telegram om det norska valet också. För i Norge tyder mycket på att det blir maktskifte efter gårdagens val. Det regerande Arbeiderpartiet gjorde ett rekorddåligt val. Partiet fick bara drygt 24% av rösterna. Høyre gick framåt till 21% och Kristeligt Folkeparti med sina 12,5% har möjlighet att spela en vågmästa roll. Socialistisk vänstre gick också fram och fick drygt 12%. Det är oklart när en ny regering kan bildas i Norge. Denna mörka dag ska vi ändå få en prognos för vädret där hemma. Per-Erik, varsågod. Tack så mycket, Katarina. Ja, här hemma har den senaste tidens myckna regn över framförallt södra och mellersta Norrland börjat ställa till en del stora problem. Det är varnat och det är varnat för höga till mycket höga flöden i de utmärkande älvarna samt även Vanån. Samtidigt så också höga till mycket höga flöden i små och medelstora vattendrag inom det blåmarkerade området. Senaste tidens regn har ju regisserats av ett lågtryck som just nu har befunnit sig under dagen här med sitt centrum över Gotland. Och det här kommer nu närmaste dygnen att röra sig långsamt vidare norrut under försvagning. Och under natten så kommer också regnet som framförallt har legat in över de ostligaste delarna av Svealand och upp över sydöstra Norrland att också pressa sig långsamt vidare norrut. Men ytterligare lågtryck är på väg. Dels är det ett som är på väg härifrån i nordväst. Så kommer att svepa ner och efterhand beröra framförallt de södra delarna av landet. Och sen har vi ytterligare ett som kommer in ifrån sydost ganska raskt. Och det är egentligen det här som kommer att dominera väderläget nu den närmsta tiden. Under morgondagen så kan man säga att den norra hälften inklusive då nordvästra Svealand får i allmänhet ganska molnigt tidvis regn eller regnskurar. Men upp över Tornedalen möjligtvis en del sol. Däremot här i den södra hälften, åtminstone inledningsvis uppehållsväder, kan vara en del solglimtar här och var. Men sen har vi det här lågtrycket som börjar komma in ifrån sydost och framåt eftermiddagen så börjar regnet norr upp över Gotland och sen fortsätter det vidare norrut. Och under torsdagen sen så börjar det pressas in över de ostligaste delarna av Svealand och även de östra delarna av Norrland för att framåt natten mot fredagen komma in till de västra delarna av Norrland. Samtidigt så kommer då det nya lågtrycket ifrån nordväst och sveper ner och kommer beröra här de närmsta dagarna framförallt de södra delarna av Götaland. Och här har vi också en zon med mestadels uppehållsväde som krymper ihop allt mer. Och efterhand så blir det regn också där. Katarina. Tack Per-Erik. Terrorattackerna i USA är vår huvudnyhet. Och de senaste uppgifterna vi har säger nu att amerikanska hangarfartyg har lämnat Norfolk i riktning mot New York. Och att nationalgardet har kallats in i Washington. Uppgifterna kommer från den amerikanska tv-stationen CNN. Och direkt efter rapport kommer nu ett extra insatt program om händelserna i USA. Du kan också följa den fortsatta utvecklingen på SVT Text och på internet. Adressen till vår webbsida är www.svt.se. Vi avslutar den här sändningen med bilder på de fruktansvärda terrorattackerna mot World Trade Center idag. Båda tornen har alltså rasat efter att två flygplan rammat tornen. Och med de här bilderna önskar rapportredaktionen god kväll.